Denna bilden lades upp online av en kvinna i Ohio som hävdade hennes 3-åriga son skulle ta en bild på henne. Men det pojken inte märkte var att han hade kameran på selfie mode, alltså mot sig. Han tryckte av 3 bilder, de 2 första bilderna var suddiga och dåliga, men den 3:e bilden, då kan man se tydligt att det stod en kvinna bakom pojken. Mamma var helt i chock, för hon påstår att hon aldrig sett den kvinnan, och hon påstår även att de var helt ensamma när bilden togs. Vem är den här kvinnan? Är det kanske pojkens andliga guide? Eller är det helt enkelt ett spöke? Denna bilden togs på Clevelands museum av konst av den anställde Jeffrey Streen. Många som har sett bilden tror att han fick bild på den ökända avlidna konstnären Claude Monet. Bilden togs precis när de höll på att få upp de sista detaljerna för utställningen. Kan det vara så att det var själva Monet som var på besök för att själv vara nyfiken och även hålla koll på att allt skulle gå bra? Det är inte omöjligt att allt endast är en stor slump, att någon som liknade honom var precis på plats, men oavsett vad så är han på andra våningen slående lik Monet på bilden nedanför. Denna otroliga bilden verkar visa ett barnspöke som sitter i baksätet. Många paranormala experter hävdar att det kan vara ett spöke av ett barn som avlidit på vägen som vill varna den unga flickan att hon ska ta på sig sitt bilbälte. I november 2016 körde Melissa Quartz sin dotter Harper till en skönhetstävling. 13-åriga Harper ville underhålla sig själv och börja ta selfies. Hon anade aldrig vilka kalla kårar hennes selfies skulle komma att ge henne. Både mamman och dottern hävdade att ingen mer var i bilen än de 2. Men på något sätt så har hon även fått en bild på en pojke med lockigt hår. Vem är pojken? Mamma blir så rädd utav bilden att hon försöker ta reda på mer om just den vägen de åkte på. Hon upptäckte att pojken hade ett slående utseende av ett barn som varit med en bilolycka, och det var just på årsdagen som olyckan hade hänt som hennes dotter hade tagit bilden. Många experter kan inte ge bilden en förklaring, men att det kan vara så att pojken ville varna henne. Melissa, alltså mamman, har alltid tyckt att hennes dotter har haft dragit till sig mycket olika energier. Det finns tydligen bilder på hennes dotter Harper som omges av orber och andra oförklarade saker på bilder. Hon nämner även när hennes dotter var liten så ritade hon konstiga symboler på fönstren. När mamma forskade om symbolerna så var det en symbol som stod för när ärkeängeln Rafael förvisade Modius till helvetet. Hur kom hon någonsin veta det när hon var så pass liten som hon var? Denna bilden har tydligen fått generationer att klia sig på huvudet. Denna postades på Reddit med en bakgrundshistoria. Användaren sa när hans morfar var liten så brukade han se deras gunga på baksidan gunga ut av sig själv fram och tillbaka även när det inte blåste. Det hände så ofta att han bad sin mamma att köpa en kamera. Till slut köpte mamma kameran och han började ta bilder på gungan. När han började framkalla bilder så visade de första 6 bilderna ingenting. Men när han framkallade den 7:e bilden så fick han se en tom gunga som har en skugga av en flicka. Farfar och Anders under tiden valt att ha bilden gömd och nära och kära har fått sett bilden. Men när barnbarnet fick se det så frågade han om han kunde kolla med experter om bilden var fake eller om något kunde ha blivit fel. Men tydligen säger experterna att detta fotografiet har inte mixtrats med eller kan hitta att det skulle vara något fake med det. Vad tror du? Skriv i kommentarerna. Denna bilden togs av ett gående vittne till en bilolycka i Thailand. Han tog flera bilder och väl hemma när han går igenom bilderna så ser han att en liten pojke med flipflop går mellan bilarna. Han kan inte minnas att han har sett något barn när han tog bilden. Han blev nyfiken och kollade med lokala polisen, men polisen säger att de inte kan minnas att några barn har varit i närheten av bilarna under utredningen. Många tror att han fick en bild på ett barnspöke så vill varna andra att den vägen är farlig. Vad tror du han fick bild på? Denna bilden är tagen av en familj som bott på ett hotellrum utomlands. När de går och lägger sig så tycker de att de hör mycket ljud komma utifrån från deras fönster och tycker att det är väldigt konstigt då de bor på 3:e våningen. Men de går till fönstret, drar bort gardinen och då ser de helt plötsligt att det finns handavtryck. Men handavtrycken är inte gjorda inifrån, de är gjorda utifrån. De blir lite oroliga och ringer just ner till hotellreceptionen. När de väl kommer upp så ser hotellreceptionen att det låter väldigt märkligt. Tanke på att det inte finns någon brandstege eller något annat precis där deras fönster är. Så än idag så vet man inte hur de här fingeravtrycken har gjorts på utsidan av fönstret och vem det skulle kunna ha varit.